kan vara jävligt smart att gå in på IKEA. Jag menar, köttbullar och mos och lingonsylt. Kan du inte få någon annanstans? Ta-da! Du jävlar! Så lingonsylt på det här och så lite mjölk. Grymt! Nej, den är ju svinslut. Det är exempel. Det här är ju hemskt, det här går ju inte. Nej, det är exempel. Yeah, here we go. Bara mosa på med sånt här, vet du. Väldigt gott. Taste of Sweden. Är det torsdag så är det, då får man äta pannkaka. Jag är glas med pannkakan. Svensk tradition. Torsdagar, pannkaka, ett choppa. Ett öl mot pannkaka och blåbär. Nam. Ja, det är ju jävligt hårdlockat. Jävla mättad. Nam. Med tv-teamet från tv-kanalen Ante. Och de har varit och hälsat på oss i Paris. Och nu är vi i Berlin och tittar på lite krigsattiraljer. Jag tror att Per får beskriva själva detaljerna som han som är historieexpert i bandet. Det här är en väldigt intressant. Då en så kallad Stalin-orgel. Det här hade Stalin och spelade på när han var uttråkad. Han satt där inne i hytten och spelade. Här är ljudskenorna. Lätt lite annorlunda mot den traditionella orgeln. Skrev många bra låtar på den här. Bland annat vår låt Stalingrad. Ja. Accepts låt Stalingrad. Skrevs på den här också. Au! Sluta filmen! Han öppnade. Men vad fan? Jag måste ta död på honom. Vilken jävla miss. Du får hitta den jävla kameran. Ta honom. Varsågod. Kör. Så. Färdigfilmat. Wow, jävlar.